Viktiga begrepp, uttal, i kursen specialpedagogik. I den här filmen kommer jag gå igenom viktiga begrepp i kursen och ni kommer också ha chans att träna på uttalet. Jag kommer först gå igenom kortfattat vad varje begrepp innebär, alltså betyder, och sen kommer jag att läsa varje begrepp två gånger så att du har chans att träna på uttalet. Specialpedagogik. Det handlar om arbetssätt och hjälpmedel för att undervisa och underlätta för personer i behov av särskilt stöd. Funktionsnedsättning. Funktionsnedsättning betyder att man har nedsatt förmåga, och nedsatt förmåga betyder minskad förmåga eller begränsad förmåga att fungera i vardagen. Och det finns många olika funktionsnedsättningar. Det finns fysiska funktionsnedsättningar, och då handlar det om till exempel nedsatt syn, att man inte ser med ögonen eller ser så bra. Nedsatt hörsel eller nedsatt rörelseförmåga, alltså röra kroppen eller kroppsdelar. Och det finns också neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, och det förkortas NPF. Och där handlar det mer om nedsatt förmåga att hantera intryck och impulser eller koncentration eller sociala relationer. Och exempel på neuropsykiatriska funktionsnedsättningar är till exempel autism, ADHD och språkstörning. Och är du intresserad av att veta mer om funktionsnedsättningar har jag en PowerPoint som heter, eller en film som heter PP1, specialpedagogik i förskolan, en introduktion. Så där kan du få lite mer information om dem. Funktionshinder. Och med funktionshinder menar man när den psykiska eller fysiska miljön gör så att funktionsnedsättningen blir ett funktionshinder. Så det är liksom omgivningen som gör att funktionsnedsättningen en person har blir ett funktionshinder. För att ta ett konkret enkelt exempel kan man tänka att en trappa blir ett funktionshinder för en person med nedsatt förmåga i rörelse. Till exempel en person som sitter i rullstol. Då gör ju själva fysiska miljön, en trappa, att funktionsnedsättningen blir ett funktionshinder. Skulle det finnas en hiss hade det inte varit ett funktionshinder, till exempel. Diagnos. Diagnos är en beskrivning av en persons sjukdom eller funktionsnedsättning. Och den beskrivningen är utifrån fyra olika synsätt. Det är pedagogiskt, det är medicinskt, det är psykologiskt och socialt synsätt som man sammanfattar i en diagnos. Och diagnosen beskriver en persons svårigheter eller beteenden. Och är du mer intresserad av den finns mer information i den där filmen jag hänvisade till nyss. PP1, specialpedagogik i förskolan, en introduktion. Sp-
specialpedagogiska arbetssätt. Och det beskriver ett förhållningssätt som man använder då den vanliga undervisningen eller pedagogiken inte räcker till. Man behöver något mer. Och målet med specialpedagogiska arbetssätt är att alla barn ska kunna delta i verksamheten utifrån sina förutsättningar och behov. Och då behöver man arbeta mycket med till exempel anpassning, inkludering, bemötande och stöd. Inkludering. Inkludering handlar om att alla barn ska få delta och känna gemenskap och att man är en i gruppen. Och inkludering handlar också om att vi ser olikheter som någonting positivt. Att normen är att alla är olika och inte tvärtom. Det är bra att vi är olika. Det tillför något i gruppen. Alla ska kunna delta utifrån sina förutsättningar. Bemötande. Och bemötande handlar om hur vi är mot och med varandra. Och som pedagog ska du kunna anpassa och förändra ditt bemötande beroende på vilket barn och vilka behov barnet har som du möter. Och är du mer intresserad av de här specialpedagogiska arbetssätten och vill ha fler exempel på det, har jag en film som heter PP nummer 2, specialpedagogik i förskolan. Specialpedagogiska arbetssätt. Så där kan du läsa lite mer och lyssna lite mer på det. Nu har vi kort gått igenom de här viktiga begreppen i specialpedagogik. Och nu ska du få träna på uttalet av de här orden. Jag kommer läsa dem 2 gånger med lite paus emellan så att du hinner säga efter. Specialpedagogik. Specialpedagogik. Funktionsnedsättning. Funktionsnedsättning. Funktionshinder. Funktionshinder. Diagnos. Diagnos. Specialpedagogiska arbetssätt. Specialpedagogiska arbetssätt. Inkludering. Inkludering. Bemötande. Bemötande. Nu har du fått träna lite. Nu får du fortsätta träna själv. Lycka till!